Nu kör vi direkt efter det där språket. Är åkarna redo där uppe, så det är bara mata igång nu. Först ut ska vara Urs Reinhardt från Österrike, första åket. När han är klar för att köra, han kommer upp! Comes the first rider of the today's final. Starts with a 360, backflip, X up, oh he goes down. Overrotated a little bit. Gets a lot of speed after that drop. And I guess the wind is probably... Ja, en ordentlig överrotation där på backflippen. Next rider out, Antonio Viglioni. From France. Ja, vi bedömer åkarna här från 0 till 100 poäng. Och eftersom han kraschade nästan med en gång så gav det där bara 5 poäng. 5 ynkliga poäng för Urs från Österrike. Och nästa åkare ut är Anthony Viglioni från Frankrike. Allé la France! Urs gets 5 points for that run. I guess he will up that a bit in the second and third run. Next rider out, Anthony Viglioni from France. Here comes. X out on the drop. Big tail whip in the first jump. Cliffhanger in the second. Put this together now. Oh, rotates that 360 super bad, but he pretty much sorted out anyways. Får se vad det blir för poäng för Antonis åk här då. Och nästa åkare ut blir Theodor Kovacs, men han ska vi hålla en ytterst liten stund bara tills vi har poängen från Antonio Viglioni klart. So we're waiting for Antonis points here for the first run. He put a run together and he got through the whole course. Det var ett skapligt åk han fick till där, Antoni. Let's see what that gives him in this first run. Out of 3 in this final. After him we got Theodor Kovac. Poängen blir 50,7 för Antonio Viglioni. Och det är ju klar ledning, men det kommer inte räcka svinigt långt det där inte. Då har vi en högtalare som har gått bananen här som vi ska ta och fimpa. Sen drar vi vidare. Nästa åkare ut är alltså Theodor Kovac ifrån Tjeckien, Prag. Next out, Theodor Kovac, Czech Republic. I guess he's ready to drop in any minute now. Or any second, because it's super soon. Here he comes. X up down the drop. Oh, big backflip bar spin. Tail whip. Oh, is that an apple bar, right? Yeah, he's happy. Putting his first run together. Now he got all the chances in the world to make it even better in the second and third, because he made a safe run the first try. Let's see what the score is. Ja, skapligt åk från Theo. Pragkillen som inte just för tillfället har så mycket bana att träna på hemma. Hela Prag ligger under vatten, säger han, så att det har varit en översvämning där, så att han har inte så mycket att träna på. Dörten är förstörd. Han kommer få bygga upp den själv igen när han kommer hem. Och vi väntar på Theos poäng. Ska vi under tiden försöka få dem på internet att höra publiken här på Heden, eller? Få igång dem? Ja, är det lite så, va? Ja, de står och gespar lite grann. Ni har stått alldeles för tysta nu. Ni är ju svinmånga. Om alla skriker på 3, 1, 2, 3! Yeah, and that's for you guys in front of your computers. You can hear all the people that got here to Heden in Gothenburg. Super stoked.
on being here and seeing this. Och Theos poäng blev 49 poäng och vi väntar nästa åkare. Erik Valenta, Österrike. Theodore gets 49 points. Klar. And we're waiting for Erik Valenta. Och han väntar lite grann på vinden kanske. Here comes Erik Valenta, 360 down the drop. Tuck no hander, whoo! Bar spin. 360 tail whip, super good one. He sketched out a bit in the first jump. I guess that's the wind conditions fault, but. Ja, vad säger du Tompa? Så här långt. Det händer grejer redan nu. Ja, det händer grejer. Och jag tycker de reder ut situationen bra. Det märks att det här är de värsta proffsen vi har just nu. Erik Valenta där gjorde en fotning efter första hoppet. Lyckas få upp fart och kunna langa resten av linjen också. Det är jävligt bra gjort alltså. Och domarna räknar så pennorna glöder på poängen. Nästa åkare ut är Theo Gustafsson från Sverige. Just gonna see what score Erik Valenta ends up with. And then it's time for the first Swede in this final. And it's Theo Gustafsson. A lot of you guys probably know who he is. He's been around for a while. Even though he's still young. And he got super hard tricks in his bag. Just hope he can bring them out today in Gothenburg, which is super close to his hometown. Och Erik Valentas poäng vart 15 poäng. Här kommer han, Theo Gustafsson. Theo Gustafsson, tail whip. Upper whip. Oh, we'll get through. Double tail whip. And he lands it even though he got no speed before the last jump. Ren envishet mot slutet. What a warrior. Jocke, visst var den opposite tail whip den dubbla eller? Nej, det var en opposite i mitten. Okej. Okay. Tror jag. Han gjorde alltså tail whip. Opposite tail whip, vilket innebär ett fel håll, vilket är helt omöjligt, fast han kan det. Och sen gör han en dubbel tail whip i sista hoppet, vilket också är rätt sjukt. Nästa åkare ut blir Bartek Obukovic från Polen. Och vi håller honom en liten stund tills vi vet vilken poäng vi har på föregående åkare som är Theo Gustafsson. See what Theo gets for points. See what score he ends up with. And then it's Bartek Obukovic after him. Just waiting for the judges. Och det var ganska bra med poäng för Theo. 52 poäng. 52.0. Kommer nästa åkare. Bartek Obukovic från Polen. Nice ridden, Theo. Next rider out, Bartek Obukovic. He's ready. Here he comes. Down the drop. Tuck no hander. Oh, big flip table. Flip X up. 360 tuck no hander. And that's a nice first run. Oh, han sätter allt han tänkt sig. Skapligt åk eller Jocke, vad säger du? Ja, det där är rätt kyligt att lägga första åket faktiskt. Även om man vågar kalla det safe åk direkt, men nu är han har ju lite att bygga på i de kommande två åken. Och det är ju rätt skönt. Han chillar rätt mycket i kvalet sådär. Det märks att han har sparat. Medan vi väntar på poängen för Bartek så kan vi ju säga att nästa åkare är Steffen Graf från Tyskland.
Let's see what score Barta gets before it's time to Stefan Graf to show what he got. Och då har vi poängen för Bartek och det är 63 poäng. 63 för Bartek. Och då är han ledare för tillfället. Här kommer nästa åkare. He's in the lead right now. Let's see for how long. Stefan Graf, tail whip. Oh, Jess misses pedal in the second last jump. It's not too sad. He got two more runs to sort that up. Och medan vi väntar på Stefan Grafs poäng så kan jag berätta nästa åkare är Sindre Harbakken från Norge. En åkare som har övertygat under kvalet här under tävlingen igår. Eller under kval och träning i alla fall. Får se vad han kan langa för grejer nu då. Vi ska hålla honom tills vi har poängen. Stefan Graf won't get that high of a score since he didn't even ride the whole course. Still, anyway, we're waiting for a score. 36,7 poäng för Stefan Graf. 36,7 for Stefan Graf. And we're waiting for the Norwegian. Och banan är klar. Nu väntar vi på Sindre. En jätteapplåd åt folk. That came to Sweden to destroy all the Swedes' dream of winning this contest. Let's see what Sindre got. Here he comes. Flip the drop in the start. And he don't get the speed he wants. Han fick inte den fart han hade önskat när han landade det stora hoppet. Och vinden tilltog lite grann. Men det var synd för nu hade han en stor grej på gång när han flippade första hoppet där. Too bad for Sindre, but he got two more runs to try to win this contest anyway. Nästa åkare ut är Max Fredriksson från Stockholm, Sverige. And now we got one of the big Swedish hopes here in Gothenburg, Max Fredriksson from Stockholm, Sweden. Poängen för Sindre var 15 poäng. Och det var ju tack vare kan jag säga att han flippade första. Banan är klar för nästa åkare. Max Fredriksson, Stockholm! En stor applåd! Okay, Gothenburg and the world, we give you Max Fredriksson. He's ready to drop in on his battle bike. It's waiting for the wind. Och han är lite vindkänslig den här åkaren så att han vill gärna ha det perfekt och han stannar gärna en liten stund till när det fläktar på så här pass bra. Han får köra när han känner för det. So Max, I guess he's waiting for the wind to just get a little more easy on him before he enters the course. He got both hands on the handlebars. And now he drops in. Max Fredriksson down the drop. Bar spin. Oh, he so wanted to tail whip that. Flip whip hangs up a bit. Ah, don't get the speed that he wants. Ja, synd att han dunkade den där lite grann flip-whippen för då fick han för dålig fart i sista hoppet så han kunde inte göra så himla mycket där. Och hoppar man ett rakt hopp får man hemskt lite poäng men resten av åket var ju förbaskat bra så jag hoppas han kan få ganska höga poäng. Ja, jag såg redan i första hoppet att han tvekade lite. Jag tror det var något mer han hade i åtanke där. Så att jag tror att redan från början så tänkte han nog att jag satsar på nästa åk istället. Max är ju en sån perfektionist. Där har han stil som alltid är helt flawless. Nästa åkare ut kommer bli Elof Lind. Så fort vi får poängen efter Max Fredriksson bara så ska vi se att Elof Lind ska ge sig iväg. Just waiting for Max Fredriksson's score. And then it's time for the next Swede out, who is Elof Lind. That been riding super 42 good. Poäng i alla fall för Max Fredriksson. Inte illa pinkat. Och banan är klar. For Max Fredriksson. And we're waiting for Elof Lind, that rode good last night as well on the best trick contest. Let's see what he want to bring out today.
Here he comes, Elof Lind. Flip down the drop, lands low. Gets speed over the first jump anyway. Tail whip. And just chill over the last jump. Won't be his best run. But give him, put your hand together for Elof Lind anyways. Ja, de är inte fega de här grabbarna inte. Flippar droppet där uppe efter man har sett de vurper som har varit igår och idag när folk har dragit iväg med ambulans härifrån, så det är ganska vågat att langa en backflip där uppifrån. Det är några höjdmeter att falla. And we're getting closer to the top two from the qualifiers. We're just waiting for Elof Lind's score. And after that it's time for Martin Söderström and then Simon Gottschalk. The two best riders from the qualifications. Och han drar en 34 poäng där, Elof Lind. Trots att det var två hopp som var ganska raka bara. Nästa åker ut är Martin Söderström! En jätteapplåd för Martin! Elof Lind gets 34 points. And waiting for Martin Söderström to drop in. The man from Uppsala, Sweden. I got a lot of speed and a lot of tricks. Here he comes. 360 down the drop. Double tail whip. 360 tail whip. We want for the last jump. Oh, 360 down whip. That's a super good run for Martin Söderström. And han look at that. Han sätter precis det han vill göra. Han är så glad. He's so happy right now. After getting stuck in his bike with his pants last two contests, he just kills it here in Gothenburg. Of course, since we are in his home country, he wanna do his best. Han hade lite problem redan i droppet där när han gjorde en 360 ut där. Han kom ner väldigt långt ner, kollapsade ner lite grann på cykeln, fick reda ut det och sen trampade lite fart igen till stora hopp och han redde ut det perfekt. Han kunde sätta allting som han ville. Och här har vi dagens högsta poäng. 78,7 poäng för Martin Söderström. Martin gets a score of 78 and he's in the lead for the moment. But we're waiting for the winner from the qualis, Simon Gottschalk. Let's see what he got. Simon Gottschalk från Polen. And he's dropping in right there. 360 as well, down the drop. Oh, big backflip, no-hander. Front flip, guys. Oh, truck to tabletop. It's pretty much the same round that we saw in the qualies. Let's see what score he gets for that run. Och nu gjorde de väldigt olika trick, de här två grabbarna. Simon gick för ett gäng olika typer av flippar här. Men de gjorde en trea båda två, 360 ut från droppet. Simon satt lite bättre. Sen tycker jag Simons backflip no-hander där är ju ett lättare trick än vad Martin gjorde. Så får se vad som händer här. Pennorna glöder i alla fall i domartornet. So we're waiting for Simon Gottschalk's score. And then we know who's in the lead after the first round. Ja, out of three. Ledaren så här långt är alltså Simon Gottschalk med 80,7 poäng. So he beats Martin Söderström's score with two points in the first run. And Simon Gottschalk is in the lead after the first run here at the final at the Adrenaline City Cup in Gothenburg. Let's see what happens in the next two runs. Ja, jag vet inte helt hur de fick till det där, men vi litar på domarna. 80 poäng drygt till Simon Gottschalk och Martin Söderström 78. Så nu gäller det för Martin att sätta någonting ännu fläskigare. Så han får med sig de poäng han ska ha med sig hem härifrån.
får ju inte heller glömma att vi har ju Elof Lind och Max Fredriksson, och Sindre har ju kört bra i kvalet också. Så att det finns ju fler än de här två som är i toppen efter kvalet som kan smälla till, och då kan det ändras på pallen där helt plötsligt. Alla har ju två kvar. Då drar vi igång igen. Andra åket. Urs Reinhorst från Österrike. Gör en jättefin 360 i droppet. En bra höjd på en backflip. Och en 360 pannkaka. 360 tailwhip in the last jump. Och nästa åkare ut blir Antoni Villoni. Det är ingen dålig kvalitet på den här finalen. Helt fantastiska tricks redan på åkarna som ligger sist efter kvalet här. Urs var ju 12 i kvalet. Och Antoni Villoni är klar i starten. Vi ska hålla honom tills vi får poängen från Urs Reinhorst. Ja, nu börjar de ju faktiskt bli tvungna att släppa på lite. Nu är det näst sista åket på den här tävlingen som alla har. Och då börjar det bli dags att ta fram det sjukaste man kan tänka sig. Annars är det kört. Ja, Urs skrapade ihop 52 poäng i sitt andra åk här. Och det är klart för start för Antoni Villoni, Frankrike. Allé, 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 allé! Urs got a score of 52 in his second run. And we're waiting for the next rider that will drop now. Except on the drop. Big tail whip. Cliffhanger. Oh, 360 except. Ja, där står ni bra i solen, publiken. Är det med någonting då? Är publiken med? Bra! Stå soler i Göteborg. Det kan inte bli bättre. Och nästa åkare ut är Theodor Kovacs från Tjeckien. Vi ska vänta lite med honom tills vi har poängen här. Let's see what score the judges gives Antoni before we let Theodor Kovacs in the course. Och Antonis poäng är 53,7. 53 för Antoni. Och det är klart för start för Theodor Kovac. Theodor Kovac, the course is all yours. Show Gothenburg what you got. Flip bar spin. Backflip. And tail whip. Nah, he didn't. He don't catch the pedals as he want to, but still a good run from Theodor. Ja, redan från starten han hoppade ut där och inte lyckades göra någonting som han hade tänkt. Han droppade ner lite väl mycket framhjul upp i luften där och bara väntade till han fick landa, och sen började han om och tappa fokuset lite igen där. Jag tror inte att han får bättre poäng i det här åket än vad han hade i första. Han har ett åk till på sig. Det är tre åk och ett räknas. Nästa åkare är Erik Valenta, Österrike, och vi håller honom tills vi har poängen. Då är 32,7. 32,7 för Theodor Kovacs, och då är det klart för start för Erik Valenta. 32,7 för Theodor. And waiting for Erik Valenta. Alles klar, Erik! Here he comes, 360, perfect landing. Tuck no handed to bar. Truck driver. And a 360 tail whip. Good run from Mr. Valenta. Ja, det satt rätt klockrent det mesta där.
Det var väl tack no-handen mitt i kombinationen som var lite otydlig bara. Han hade lite bråttom där, men han skulle ju kombinera det med ett trick till där, så det har varit lite bråttom. Men det är väldigt bra kört i alla fall, och vi får se vad domarna säger om det där åket. Kan jag nämna för publiken att då och då så slänger vi upp listan hur de ligger till för närvarande på tv-skärmen längst ner på banan. Så håll utkik ibland. 66,3 poäng. 66,3 för Erik Valenta. And the next guy out is Theo Gustafsson from Sweden. Theo Gustafsson. Put your hands together for your guy Sweden and Gothenburg. He lives really close to this town, so let's give him the love that he wants to get when he rides. Big flip, double tail whip, back flip. Oh, tail whip in the last jump with no speed at all. Han brottar till sig det sista hoppet i båda försöken nu. Ja, det där är bra krigat. Det är den här lilla dunken i mittenhoppet som gör att, att han inte får med sig farten. Men då har han lite kraft i buggarna istället. Så det är bara att trampa upp farten igen och så man kommer över sista. Till och med hinner med att tricka lite grann där. Ja, jag vi visst. Ska se vad Theos poäng blir. Theo har ju en tendens till att göra sjukt höga flippar. Men det innebär ju också att man inte kommer lika långt, och det är det han får lida lite för. När han måste trampa som en galning för att komma över sista hoppet. 61 poäng skrapar han ihop Theo Gustafsson. En stor applåd för det. 61 för Theo Gustafsson. Nu är vi klart för Bartek Obukovic från Polen. Next rider out, Bartek Obukovic. Gothenburg. Put your hands together for Bartek. He wants your love. Here it comes. 360. Tuck no-hander. Backflip X up. And a 360 in the last. He's happy. Också en riktig krigare. Han bara bråkar till sig de trick han vill göra helt enkelt. Ja, det är ju bara att trampa liksom. Det är ju skitjobbigt, men det han lyckas coolt. Till och med hämta hem backflippen i luften. Det ser ut som att han kommer att dunka. Då bara dubbelpumpar han lite mitt i luften och kommer över ändå. Ja, han har ju gjort några miljoner flippar förmodligen. Så att han har nog rätt bra koll på vart han är i luften. Måste ju ge han ett plus för att vara den enda som kör med solglasögon också. Milano mode. 56,3 poäng vart det. 56,3 för Obukovic. Och vi väntar på nästa åkare, Steffen Graf, Tyskland. And next rider out, Steffen Graf from Germany. Came all the way to Sweden trying to win Adrenaline City Cup. Here he comes, backflip tabletop down the drop. Tuck no hand backflip. Tail whip. An opposite 360 in the last jump. That's a good run from Steffen Graf. Och nu tror jag att vi kommer få se en rätt bra poäng faktiskt. Bra variation, olika trick, och han gjorde det väldigt, väldigt lugnt och bra. Ja, de satt ju fint den här. Man får nog ganska höga poäng ändå, för innan tävlingen så behöver vi fråga domarna om de kommer igenom mer för droppet. Och de sa nej, det är samma poäng där för varje trick ungefär. Och jag vet inte helt om de kan hålla sig till det, för att flippa ut där, det är ju inte jätteenkelt alltså. Och nästa åkare ut är Sindre Harbak från Norge, och vi väntar lite grann tills poängen kommer för föregående åkare, och det är Steffen Graf som ska få sin poäng. Next rider out, Sindre Harbak, Norway. 66 poäng, det vart ganska bra. 66 för Steffen Graf. That's då är Sindre på gång. First run.
Ja, nu får publiken vara med och gapa lite igen. Sindre Harbak, Norge! Nej, seriöst. Bättre än så kan ni. Alla på heden, skrik nu! Så där ja, här kommer Sindre från Norge. Backflip! Table flip. Tail whip. Front flip! Ruggigt clean front flip där nere. That's a good run from the Norwegian. And I guess he's more happy with that than the first run that even get through the course. Waiting for Sindre's score. Och nästa åkare ut kommer bli Max Fredriksson från Sverige. And let's see where this run puts him. 59,7 poäng. 59,7 for Sindre. That's a lot better than his first run and next rider out. Och vinden är ganska lugn och det är klart för start för Max Fredriksson. Ge en stor applåd redan han droppar ut. Here comes Max Fredriksson. Barspin. Oh, super clean 360 and another one in the end. I guess he saves himself to the last run since he failed in the first jump. Give Max Fredriksson a hand, guys, so he can come back to next run and do it better. Och då har vi nästa åkare, Elof Lind, som vi väntar på. Först ska vi ha en poäng för Max. Vinden tilltar också lite grann, så ni får gärna... Eller Elof väljer ju själv när han vill åka. Han kör ju ganska kraftfullt, så han kanske inte bryr sig så hårt. And as you can see, Simon Gottschalk in the lead, Martin Söderström second, and right Max now Erik Valenta in third. But we haven't gone through the full second run yet. Next rider out is Elof Lind. Max Fredrikssons poäng var 45 poäng, och då väntar vi närmast på Elof Lind. En stor applåd, Elof Lind! Here he comes, Elof Lind from Sweden. Flip down the drop, perfect landing. Oh, flip bar to a really small tuck no-hander. Double tail whip. And a 360, I think he wanted that to be a truck. But still a good run from Elof. That's getting better and better for every year and every week and every day. He rides a lot. He's spending a lot of hours on his bike. Ja, det är verkligen den envisa och håriga typen av åkare alltså. När man inte får tag på styret på det här viset, bara det ordnas ändå. Jag håller mitt på någonstans och laddar för nästa hopp. Det är fantastiskt tufft gjort alltså. Ja, de här killarna har ju ett psyke som är helt bisarrt. Hur många krascher har de inte tagit och bara res på sig igen för att de vill sätta de tricken de har fått för sig att de ska sätta. Det är helt otroligt. Ja, jag ser att det delas ut en hel del monsterdricka. En del av blickarna åt fel håll just nu. Det är jättegott med dricka alltså, läskeblax. 72,7 poäng för Elof Lind. Och då väntar vi på nästa åkare som är Martin Söderström! Elof Lind, 72 points! And we're waiting for Martin Söderström to do his second run. He's in second place after the first run. And I know... He wants to take the win here in Gothenburg so bad. So I guess he will come up with a few ideas to up his score a lot. Ja, lite fläktigt just nu här nere. Man ser hur flaggorna står. Han ger sig vägen då, Martin! Here comes Martin Söderström. Truck down the drop! Oh, super smooth 360 tabletop. 360 double whip! Martin Söderström! Oh! 360 down whip, I think we got a new leader, Gothenburg. Look at Martin Söderström. Martin är glad i alla fall. Är publiken glad då? He had a really hard start at this season. Been crashing out a lot of contests, but now
Martin Söderström is putting it together for real. And I guess we have a new leader, guys. Ja, vi väntar med spänning för poängen här. Han hade 78 poäng i första repan, Martin. 78,7 i första. Får se vad det duger till i andra. Och det räknas febrilt här uppe i domartornet. Och vi har en ny ledare i tävlingen, Martin Söderström, 89 poäng! Oh, that's a super big score, 89 for Martin Söderström that takes the lead. But the next rider out is Simon Gottschalk. And I know he got some trick in his bag as well to up his score. So I guess Simon, this is the battle we've been looking for. Simon Gottschalk, ge även honom en jätteapplån, han kommer ut här då! Truck! Flip no-hander, cash roll, front flip. Ja, risken heter vi har en ny ledare igen. And that's a good one. That's how you ride a mountain bike. And this, I want to be the judges now. He do the cash roll in the middle of the course and just continues and ended up with a front flip in the end. And I guess we will have another really high score. Let's see if it beats Martin Söderström's 89. De kör ju rätt olika de här två. Martin kör så sjukt tekniskt och har mycket kombos och snurrar och allt snurrar hela tiden. Gottschalk har lite mer stora trick. Där inte lika mycket kombos inblandat. Det ska bli spännande att se hur domarna ser på det här. 88,3 poäng. Och de ligger riktigt tätt de här två åkarna nu. 88 for Gottschalk. And it's just after Martin Söderström. Which means that the last one. Ja, här är riktigt jämnt när det bara är tiondelar som skiljer. Vilka grejer de langar. Yeah, and Martin Söderström will be in the lead for the last run. And this... this changes everything. And I guess that's pretty much as good as both can ride. Let's see if they got new tricks we haven't seen yet to put out now in the last run in the final. Och nu är det faktiskt så här. Det är tredje och sista åket vi börjar på. Vi kommer bara få se 12 stycken åkare till idag. 12 stycken åk här då. Jag tänker njuta i fulla drag. Och jag hoppas publiken gör det också. Här är några av de bästa åkarna i världen och först ut i sista repan blir Urs Reinhardt från Österrike. Let's start the last run of this final and first out still Urs Reinhardt, Austria, and he will drop right there. 360. Oh, flip whip! Ah, ended up a bit short and can't ride that flip whip out. Ja, nästa åkare, Anthony Villoni, Frankrike. Han kan göra sig klar när han vill. Next rider out, Anthony Villoni, France. And we're ready whenever you are. Ge henne en jätteapplåd när han ger sig iväg här. Allez la France! Comes Anthony. Big tail whip. Oh, it sketches out a bit in the landing. Decides to just don't ride thirder. Och här rullar vi på. Nu har vi en kille från Tjeckien och Prag. Teodor Kovacs, välkommen! Next rider out, Teodor Kovac. Lite pepp till honom också då kanske. Wop, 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 wop! Here he comes. Eggs up. Flip bar spin. Flip tail whip. Oh! Comes super short. You're good? Väldigt bra försök. Yeah, he's up. He's cool.
Och han behåller sina poäng från första åket. 49 poäng. Synd att han inte kunde avsluta den här repan, för det kunde bli någonting bättre. Och när vi har Erik Valenta klar på starten, österrikaren, så får han åka när han känner för. Då tycker jag vi gapar på honom redan när han sticker iväg här. Är ni med? Är ni med? Här kommer han! Big 360. 360 tail whip, easy. And double whip. Ja, han höll ihop det hela vägen bort. En väldigt säker åkare, Erik Valenta. Finishing off that ride, that run, in the best way possible, with a double whip. Och då känner vi att vinden tilltar lite igen när vi väntar på Theo Gustafsson som står vid starten. Och jag tänker igenom precis vad han ska langa för grejer på väg ner nu. Jag lägger märke till någonting som är sjukt kul också. Att Elof Lind ligger på en tredje plats, vilket är sjukt stort för honom. Och för Sverige att ha två på pallen så här långt. Tänk underbart. Om Theo också kan ta sig upp dit. Det hade varit helt magiskt. Om man får vara lite hemma kärven, det får man väl va? Ja, tycker jag. poäng vart det för Erik Valenta. 63 för Erik Valenta. Och det är bara att köra när du vill, Theo Gustafsson. En jätteapplåd. Theos sista åk i den här tävlingen. Här kommer han. Put it together for Theo Gustafsson. Backflip down the draw. Big flip in the first jump. Double tail whip. Opposite double tail whip. Oh, that's so close. And that trick is just insane to do the double with both ways. Fantastiskt försök på en opposite double tail whip. Känns lite som att Theo la allt på samma lina där. Bara, det fick hålla eller inte. Nu missade han tyvärr sista opposite double whippen. Men i övrigt ett sjukt bra åk. Helt suverän. Tyvärr så kommer han inte få någon jättemycket poäng med sig från åket. För sista hoppet räknas det också. Så vi får se vad domarna säger här. Waiting for the judges. Han har ju 61 poäng med sig sen tidigare i alla fall. To see what they give Theo Gustafsson for that run. Ligger just nu på sjunde plats och ja, han drar 47 poäng nu och han kommer ligga kvar på sin sjunde plats än så länge. That's not his highest score, of course, so he will stay at his nästa at his åkare is now. Från Polen, Bartek Obukowicz. Next rider out, Bartek Obukowicz. Ge han lite stöd. Oh, big 360. Let him hear you, Gothenburg. Oh, backflip XF. 360 tuck, no hand there in the last jump, but it's a good run for sure. Han är nöjd. Och nu börjar det dra ihop sig på riktigt. Nu är det inte många åkare kvar. Nej, det är 6 stycken åkare kvar. Halva fältet är kvar och ska göra sitt sista försök. Sen vet vi vem som plockar hem alla pengar och äran och världscuppoäng här i Adrenaline City Cup. Har du berättat hur många rödingar det är eller? Ja, det är sjukt många. Det är 3300 euro till första pris, 2000 till andra och 1000 euro till tredje pris. Så det är några rödingar som ska ut här lite kvickt. 72,7 poäng. Det var ingen dålig repa.
Bartek gets 72. Puts him in fourth position with his last one. Då väntar vi på nästa åkare som är Steffen Graf från Tyskland. Next alldeles klar, här kommer han. Steffen Graf! Oh, flip table. Backflip no-hander. I guess that's an opposite 360. And a tail whip, solid one from Steffen. And as we get closer to the end of this competition, I'm getting more and more nervous for every second. Ja, det står en nervös norrman upp på starten. Sindre Harbak från Norge ska försöka sig på och sätta sitt drömåk här. We're waiting for Stefan's score. And then we're about to let Sindre Harbak from Norway out for his last run in this competition. Och Steffen Grafs poäng blir 65,7 for Steffen Graf. He's been riding super good the whole weekend. And now he just got to win the after party as well. Och nästa åker ut, vår enda norrman i finalen, Sindre Harbak. Och det är klart för start. Next rider, Sindre Harbak from Norway. Var med och applådera honom nu då. Är publiken med? Let him hear you. Flip. Oh, neck flip. Hands up short. And just don't care in the last two jumps. He's been riding really good anyways. And put your hands together for Sindre Harbak from Norway. Och han ligger kvar på sin poäng från andra repan. Sindre Harbak. Och nu är det ju så att vi väntar på Max Fredriksson från Stockholm för att se vad han kan göra i sitt sista försök. Next rider out. The guy from Stockholm, Sweden. He's known for his super good style. Max Fredriksson, this is your last chance. Ja, vinden har ju tyvärr tilltagit lite grann här nere, känner jag. Max ended up fourth in the qualies. And of course, he want to get even better in the finals to get a hand of those cash. He's waiting for the wind to just stop bothering him. Och nu står han och laddar där uppe, Max. Jag ser hur vimpen smattrar. Ja, nu är det ganska lugnt. Får vi se på ett bra åk nu då, Max? Max is still waiting. Det är klart för start för Max Fredriksson. Let Max Fredriksson hear you. He needed love from the crowd. En stor applåd, Max Fredriksson droppar där! Barspin! Barspin to tail whip! Flip whip! Oh! And it gets over the last jump, but that means a lot. I happen to know that that flip whip that he tried last night on the best trick is his first ever. So I guess that's his third or something. So that run is really good. Super fokuserat åk faktiskt. Synd att han inte fick cykeln med sig över det hoppet. Han gjorde backflip tail eller tail whipen där, för då hade han fått pump med sig sista hoppet också, kunna langa något trick där i alla fall. Ja, det är lite samma sak som Theo hade när han rycker den flip whipen, så går det rakt upp och då är det svårt att komma över, och det får man ju betala för när man råkar ha ett hopp kvar i samma åk. Nästa åkare ut är Elof Lind. It's time for another Swede, Elof Lind. That's right now on the podium, third position. Och Max Fredrikssons poäng blev
54,7 poäng. Max gets a better score. Here comes Elof Lind. Oh. Ja, tyvärr så gjorde inte Elof Lind ett av sina bästa åk där, men han ligger ju väldigt bra till. That's not his best run, but I guess he's pretty happy with his last run. En stor applåd ändå för Elof Linds insats idag. And he's still in third place. Asby looking forward to the battle again. Martin Söderström and Simon Gottschalk. It's the only two riders left in this competition. Can you let this super good empty mountain bike riders hear you, Gothenburg, scream? Och det är klart för start. Martin Söderström får köra precis när han känner för det. Så fort han tycker vinden ligger rätt. Han har satt 89 poäng av 100 och nu är han på gång igen här då. Let's see if Martin Söderström can get an ge even better score. Ge det till stöd, nu är han på gång! Nu rullar han ner, Martin Söderström, en jätteapplåd! Here comes Martin Söderström, 360 table. Triple whip, oh, he just misses pedal. And that, yeah, he planned a crazy run. Can't put it together, he's still in the lead. Let's see what Simon Gottschalk got in his last run. Och han ligger kvar på sina 89 poäng. Får vi se vad han kan göra. Simon Gottschalk har ju satt, har varit alldeles i närheten av Martins poäng i förra åket. Den polska åkaren får starta när han vill. Det är klart för start. Sista repan, sista åkaren. Är publiken med då? Det är klart för start. Alles klar. Här kommer han! Här kommer Simon Gottschalk, last run, 360 tabletop. Backflip no-hander. Cash roll, oh, it skids out. That's too bad, super good rider. And that means, I guess, that we got a winner. And he's from Sweden, and we're in Sweden. Give it up for Martin Söderström! Martin Söderström! På andra plats, Simon Gottschalk. Simon Gottschalk in second and Elof Lind in third. That's also really, really good. And I'm really happy for Elof Lind as well. Just try to have a talk with Martin Söderström. Here he is, the winner of Adrenaline City Cup 2013. Martin, tell me about the contest. Wow, that was one hell of a contest. It was great, and it's always good to win on home soil or whatever you say. So, yeah, really, really happy and really good level of riding. It was insane. Probably like, yeah, actually one of the highest like that I've seen ever, pretty much. So. You and Simon Gottschalk had this tight, super tight battle for two runs, and both of you missed your last run. Were you nervous before his third run? Yeah, definitely. I know how much he have in his bag, and yeah, I was a bit nervous, but also second is pretty cool, but first is better, so I'm pumped. Yeah, give it up for Martin Söderström, guys, the winner of Adrenaline City Cup 2013. Fantastiskt, fantastiskt. Tar du ett ord nere med Simon också, Jocke? Absolut, jag ska försöka. Simon? Är du med på polska, eller? Simon Gottschalk ended up second. You had a super tight battle with Martin Söderström. Were you hoping to finishing up your third run and just kick him down? Yeah, I hoped so much, but it didn't work. Next time, dude. Yeah, you guys probably have a lot more battles this year. So what do you think about this contest in Sweden? Will you come back next year? Yeah, definitely I'm coming back. That was pretty much good contest for me. Cool. Nice that you're here, man. Let's win the after party as well. Och nu kommer vi ha prisutdelning uppe på dropplandningen för att bara göra allt det här officiellt. Vem som har vunnit vad. Och få chansen att fira alla en sista gång innan vi tyvärr måste säga att den här helgen och tävlingen är över för den här gången. Även fast det har varit helt magiskt och det har ju varit så sjukt.
sjuk step up från förra året. Jättemycket folk. Jättegrym bana. Och åkarna ska vi inte ens snacka om. De är så grymma så det är löjligt. Så att om några minuter bara så har vi prisutdelning på första landningen. Läget. Ja, skönt men lite lugnt en stund där. Ja, och för de som råkar ha vägarna förbi eller kanske till och med kan lägga om sin semester lite grann så kan ni åka upp och kolla på en liknande show uppe i Alfta. 1-3 augusti. Då kommer det vara en FNB World Tour där också. Ett bronsevent. Och då kommer banan se lite annorlunda ut. Då går det mesta ner för det kommer vara 10 stycken punkter, som, eller 8 ställen som de faktiskt trickar på. Samma poängsystem, det är ändå 100 poäng man kan ta så delar man det på de hopp som finns då. Can we get all the riders and all media to the first, to the landing for the drop?